hittar du? Jag hittar fisk. Ja. Vad ska man göra med fisken? Sova med den? Ja. Vill du det? Det är så sällan man hittar såna fiskar, så mamma bestämmer faktiskt att du får en sån. Ska du ha den? Bussa med. Åh. Kom, ska vi gå in och betala. Åh, vilken fin tub. Jag ser en makrill. Vill du ha en makrill? Mm. Du kan få lämna den. Betala den. Va? En gulleplutt. Tack själv. Åh, vi som älskar fiskar. Vet du att det finns folk som äter makrill? Vad tycker du om det? Vad tror du makrillen vill? Leva? Mm. Alltså idag, vilka kämpar vi för idag? Fiskarna! Ja, fiskarna. Macke, Macke. Han gillar de där, eller? Så hänger vi Macke. Han vädrar havet. Mm. Mm. Ser ni dem? Hur känns det? Det känns bra. Känns det bra? Du gör ju det superbra, Alva. Du frågar något snällt där, va? Hej, vill ni lite information om hur julen har det? Åh, så bra, Alva. Har du jordnötter i hatten? Jag sa att vi var för trötta för att göra någonting idag. Men min dotter ville absolut hit och kämpa för fiskarna. Så det är hennes förtjänst att vi trots det låg energi till oss hit idag. Men, ja, men jag ger dig att vi står för en åsikt. Ja. Vi måste se sina fiskar till. Ja, du har det, ja. Mm, just det. Ja, här är ju så tryckt upp torsk. Just det. Ja. Tänkte du att vi måste äta, fånga och äta fisk? Tycker du det? Nej, jag tycker inte det. Jag vet att vi inte behöver det. Om man tänker rent ur... Men det är jäkligt gott. Det kan man absolut tycka. Och det tyckte jag också. Jag tyckte det i 35 år innan jag började tänka in liksom hur det faktiskt är alltså andra individer som betalar med sitt liv för att jag ska få en måltid på 15 minuter. Ja, men det är väl samma sak med det. Nej, det är inte coolt. Ja.
trevligare. Ja, eller hur? Om rent ur näringssynpunkt så är det inte vi måste ha. Man kan välja att få det från fiskar, men man kan också välja att inte döda fiskar och istället få det från växtbaserade alternativ. Är du med? Så den frågan som jag fick till mig var om smak och tradition är viktigare än ett djurs liv. Ja. Har du upplevt någon gång att när du har varit ute och fiskat att fiskarna hoppar frivilligt upp och lägger sig på tallriken i princip? Eller de sprattlar rätt bra för att få komma tillbaka till vattnet, eller hur? Jag tänker att det är ju, de kan ju inte föra sin egen kamp. Jag tror inte på att det är något djur alls. Inte du, inte jag, inte husdjurshundarna som passerar förbi eller fiskarna i havet. Som strävar efter att dö, då är det liksom att om vi inte behöver göra det, vilket vi inte behöver. Jag tänker Livsmedelsverket har ju alla rekommendationer som vad vi behöver ur näringssynpunkt. Då blir det ju obekvämt, för då mitt svar på den frågan om smak eller liv är viktigast. Ja, det hamnar ju på liv. Så. Och jag menar, vi får ju lära oss ett visst sätt att tänka om djur, eller hur? Tänker du att vissa djur är mer värda än andra? Nej, är du mer värd än vissa? Tack. Jag tänker att ja, men det är liksom sporten, absolut. Alltså, för det har jag förstått att det är ett driv i det, liksom. Det är någonting du vill göra. Eller alltså, som du fann någon typ av tillfredsställelse i att göra. Låt säga ett annat exempel, att vi skulle säga att min dotter till exempel skulle tycka att det var jättekul att se det som sport att fånga igelkottar till exempel. Ja, men eller hur? Med, ja, alltså på något sätt. Ja. Skulle det vara okej? Nej. Skulle det vara mer okej om hon faktiskt fångade dem och sen hade ihjäl dem så att vi åt upp dem? Nej. Nej. Och det är där jag menar, för att jag fick lära mig ett nytt ord. När jag hade fått ställa ett svar på den här frågan om smak eller liv är viktigast, så fick jag lära mig ett nytt ord. Känner du till specificism? Nej. Det är motsvarande som rasism och sexism. Det är alltså en typ av diskriminering. Men att man gör en diskriminering av arter. Att det vi pratar om liksom, är människoarten mer värd än en fisk? Är en fisk eller en fisk mindre värd än en igelkott? Olika arter. Alltså att vi diskriminerar. Hur kommer det sig att vi väljer att fiskar är någonting som vi har bestämt att vi ska äta, medan katter är någonting vi har bestämt att vi ska älska? Är du med? Vet du vad shark är för någonting? Det är ju en haj. Ja. Ni har ju kämpat för hajarna med, kan man säga, för de bor ju också i havet. Vill ni äta fiskar? Nej. Får ni äta fiskar och får mamma och pappa? Vet ni vad? Ni får äta fisk. Vänta. Kolla, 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 kolla. Är det fiskar? Ja. De fiskarna får ni äta. De är. Ja. Det är de enda fiskarna som ni får äta nu när ni är barn och mamma och pappa bestämmer. Det blir efterrätt. Det är många som säger att fisk är gott. Var de här fiskarna goda? Mm. Vad är det? Fisk. Var den god? Vilken ska jag fiska upp? Jag tycker om fiskar istället för havfiskar. Ja! Men, var är makrillis? Där! Var är makrillis? Ja! Ah, puss, puss! En och en halv minut senare ser påsen ut så här. Ska man slänga den i naturen, Vilde? Nej! Var ska man slänga den? Ha ha ha.
Nu är vi vid sjön. Ja. Nej, ska vi fiska? Nej. Va? Vi ska fuska. Vill ni inte fiska? Nej. Hej farfar. Tycker du vi ska använda dem nu, Ville? Ja. Vad är det där? Vet ni vad det är? Nej. Vad tror ni man gör med den kroken? Jaha, man ska, det är den som de fångar med. Så att den där kommer in i munnen. Exakt. Så att den kommer in här. Mm, precis. Och så tar den upp den. Ska vi testa på någon av er? Nej. Fast vänta nu, för att folk säger att det här inte gör ont på fiskarna. Jo. Men för man kan ju sätta de här i munnarna. Ja. Och sen är det ju vissa som fångar fisken och sen så tar de ut kroken och släpper tillbaka fisken. Då är det väl kanske ingen fara att sätta en nål i fisken. Jo. Tycker ni det? Ja. Vill ni känna? Nej. Den är ju riktigt vass alltså. Känns det, mamma? Ja, det känns. Ska vi testa? Nej. Tycker du inte? Inte? Tänk att man gör så. Mm. Med fiskar liksom. Men! Vi tar köra med fuskpinnar! Exakt! Fuskpinnar! Ja, det fusk. Kan man ju säga. Fusk. Istället för fiskspö så är det fuskpinnar. Ja, vad är det? Så den här, den ska vi ju inte ha. Nu ska ni få se. Fiskmat. Såna här ska vi använda istället. Berätta nu, hur funkar de då? De här funkar. De här kan man öppna. Mm. Det är mat. Så häller man i sån här. Det är fiskmat. I den här. Man stänger den. Sätter fast den. På en sån här, fast inte med nålen, tror jag inte. Exakt, ingen krok. Nej. Och så när den är fast på pinnen så kan man slänga i den och så får fiskarna mat. Oh, så bra. Vad fina de är. Ja. Ja. Titta. Man får väl bara typ knyta det 300 gånger, tänker jag. Jag tror istället för att de ska dö så tror jag att gillar att få mat med. Ja. Och detta är mat som alla de här fiskarna i den här sjön mår bra av. För det finns också sån mat som inte vissa fiskar mår bra av. Men detta är sån som alla ska kunna äta. Ja. Så det är många sådana viktiga saker att tänka på. Och vet ni vad? Nej. Kolla här, ska ni få se. Ni har ju massor med mat. Ja. Men kolla här då. Och vi har till och med. Vi har en öra. Vi kan ge den till någon. Den som är. Farfar. Till farfar, han ska röva det, va? Ja. Han brukar ju fiska med krok. Jag vill slänga kroken så ingen annan får göra det. Slänger inte, då kan jag ha. Jo. Jag kan ta med den hem och slänga den. Ja. Jag vill. Varsågod. Håller du den fint nu då? Ja. Oj. När man står så här så måste man vara tyst för då vågar fiskarna komma fram till oss. Tror du att folk tänker att vi är veganer nu om de skulle se? Nej.
sagt om att vi lurar många. Ja. Mm. Alltså, då vill man ju gärna tala om. Nej, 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 nej. Det är en krok, bara mat. Jag får såna här två som går upp på vattnet. Gjorde du det? Ja. Ska vi kasta i den? Klara? Så! Får du hålla den så här då? Och fiskarna maten? Nu ska jag ge maten till fiskarna. Den där var bra till dig, Elvis. Vad gjorde du, Nathgill? Mamma, lite mat här. Ska vi ha mer mat? Ja. Oj, massor. Slänga i den. Och ett och två och... Klara, färdiga, kör, modiga tös. Underbar. Oh wow! Nej. Vilde, du är det